Dagens fråga. Stor eller slimmad? Välkommen till den bästa fitnesskanalen någonsin. The Bronson Project. Jag kör bonuspasset armar nu. Det är vilodag på Bronson Project egentligen. Men fick stug för armar. Så, armar tränare. Ta med mage också lite extra. Kan behövas. Men när jag körde armar så funderade jag mycket på vad jag vill ha mitt Bronson Project. Jag har precis kommit ur förra 12 veckors Bronson Project. Jag hade 2-3 veckors vila. Nu kommer jag in på nästa sväng som du är med på. Bra val. Och jag tänker på min egen målsättning de här 12 veckorna. Och grundtanken egentligen var att hålla formen och vässa till den ännu mer. Egentligen blir lite smalare. Och nu är jag så att jag tycker att de blir smal. Jag tycker inte om känslan att vara smal. Jag har en bakgrund och har varit väldigt smal. Inte så jag är stor nu, men jag har varit betydligt smalare. Ni som har sett de bilderna, ni vet vad jag snackar om. Så jag tänker, ja, jag ligger på 85 kilo just nu. Det var en utmaning att ligga på 90 kilo. Men fortfarande hålla en god form. Eller hur? Så målet blir det faktiskt nu. Mitt Bronson, nu är du mitt vittne. Mitt Bronson nu blir att hålla 90 kilo blankt. Eller mer, men 90 kilo, det blir nog med jobb. 90 kilo med en god form. Formen just nu. Ser ut så här. Inte superhård, men inte för mycket annat heller. Helt okej, respektabel form. Som sagt, målet var egentligen att hålla en rätt hård form. Det var kul att komma ner på 6-7%, vilket är alltså väldigt hårt. För några år sedan var jag där någonstans. Men jag tror inte jag är tillbaka dit. Det är... Fan, ingen kul att vara för liten ens. Jag är hellre lite köttigare. Jag vet inte vad du tycker. Min fråga, vad tycker du? Tycker du jag ska gå ner och bli ännu hårdare? Eller tycker du jag ska bli lite större? Jag tror jag tippar på större. Men kommentera redan på WC. Kanske ångrar mig. Troligtvis inte, men kanske. Här har vi en Best Protein Water från Starlet Fisher. Fick en laddning av våra kära vänner på gymnasisten. Tusen tack. Och det är första gången jag smakar här. Det är alltså proteinisolat tror jag. Skitsamma, det är proteinpulver i alla fall. De har tagit bort allt, princip allt fett, alla kolhydrater. Så det är bara protein. Det är lite laktos. Ja, lite laktos här. Men annars är det bara som saft ungefär, fast protein. De är farliga de där. Varsågod. Pärlsmak. Tänk er sån här fun light saft. För att få mer gains i. Då har vi ett. Bra grej. Nej, så det är dagens tankar. Jag trivs att vara lite större. Jag tror jag ska bli lite större. Just nu 85 kilo. Målet skulle i så fall vara 90 kilo. Älskar den här kepsen. Jävla snygg keps alltså, kolla. Riktigt tung. Där har vi. Ta hand om dig. Ha en otroligt grym dag. Om du är som jag idag, tränar, lycka till. Annars vilar du hårt, så ta en dag imorgon också.